Ja, hejsan. I den här tredje delen tänkte jag vi skulle ta och titta lite grann på kommentering. Nästan alla sajter idag, i alla fall de som vill ha någon slags feedback eller man kan tycka till om, nästan alla de använder ju kommentarer på något sätt. Kommentarer är ett fantastiskt sätt att få återkoppling på det man har gjort eller det man har skrivit. Om vi tar och tittar på ett exempel här. Så där vi nyss laddade hem den här Last FM-widgeten ifrån till exempel. Här har vi hans sida för sin Last FM-widget. Hur den fungerar och därefter har vi kommentarsfältet. Ganska tydligt markerat, men här kommer kommentarerna. Stewie tycker att det här och det här och sen tycker James det här och det här. Vi har en bild där ute också så vi kan se hur de ser ut. Efter vi har lagt till vad vi ville säga så har vi då oftast någon slags kommentarsfält. Om vi tittar på vår hemsida så har vi här möjligtvis också att kommentera. No comments står det här. Så kan vi väl skriva. Jag tycker att du gjorde helt rätt i den här posten. Och så kan vi submitta det där. Därefter så kan vi då se att till den här Krilles hemsida så ser vi nu att vi har en kommentar på den här postningen. Om vi trycker där så ser vi att kommentaren var sådär. Vi ser att det är admin som har skrivit det här också eftersom jag var admin när jag skrev det här. Så kommentarer är väldigt bra. Kommentarer gör det möjligt att få feedback på saker och ting och det är mer än så. Som ni säkerligen vet så på många ställen så kan vi ha nästan forumliknande trådar som följer efter någon har sagt någonting. Så kommentarer på saker och ting, det är jättebra. Oavsett om det ska vara en blogg eller en tidningssajt som du håller på med så kommentarer är oftast bra. För att inte prata om alla tekniska sammanhang där man kanske har någon kodsnutt som man nästan får att fungera och folk kan kommentera och hjälpa till att få det här bättre. Kommentarer är positiva. Finns ju i och för sig en del saker att tänka på när man använder sig av kommentarer på en webbsida. Om ni får ett projekt där ni ska göra någon slags sajt åt något företag och de vill ha en kommentarsdel. Det finns ju såklart en del saker att tänka på där. Att vara tydlig med var kommenteringsdelen av sidan börjar och var din så att säga sida så att säga slutar, det är bra. På det sättet så separerar man det du har sagt ifrån det som folk har sagt om det du säger. Så att ha en kommentarsdel ifrånskild så att det är tydligt var någonstans kommentarerna börjar, det är bra att tänka på. Att kommentarerna i sig är separerade på ett snyggt sätt så att de inte uppfattas som att de kan flyta i varandra, det är också någonting värt att tänka på. Observera att man ska alltid kunna veta vem som har sagt det här också. Man kan ganska lätt sätta upp att kräva att folk skriver sitt namn för att kunna ha en bloggpostkommentar överhuvudtaget också. Och sen det vanliga. Kommentarer är ju väldigt svåra. Det är svårt att veta hur mycket kommentarer som kan komma på en postning. Att tänka på layouten på ett sådant sätt att oavsett om det är noll kommentarer eller 1000 kommentarer på någonting du har skrivit, att det fortfarande blir tydligt och läsbart av det. Bortsett från de här grafiska grejerna, att göra det tydligt och läsbart och sådär. Bortsett från de här grafiska grejerna vad det gäller kommentering på inlägg så finns det en hel andra saker att tänka på också. Om vi börjar med det djupa träsket policies till exempel. Vilken policy gäller för att kommentera? Till exempel så kan ju oftast kommentarer användas för att sprida massa länkar och grejer. Spambottar till exempel finns det gott om som utnyttjar dåligt uppsatta WordPress-sajter och försöker då att sprida kommentarer med hundratals länkar i och så vidare.
Apropå det förresten så finns det någonting som heter Akismet. Kan inte sägas tydligt nog. Akismet, det är ett jättebra plugin som fullständigt mördar spambottar. Så har ni en WordPress-sida så ska ni definitivt använda det. Kan titta lite snabbt på hur man gör. Vi går in i vår dashboard och under våra plugin. Där hittar vi Akismet. Den är standardinstallerad. Vi aktiverar Akismet och sen så ska vi gå in under settings. Vi behöver nämligen en nyckel. Vi går helt enkelt till akismet.com och så får vi en nyckel utav dem och den nyckeln pastar vi in här. Den ser ut så där ungefär. Så pastar vi in den nyckeln och då är våran webbsida skyddad mot väldigt mycket av spambottarna. Av personlig erfarenhet så kan jag säga att ungefär 99,9% av alla spambottar går bet på just att ha det där pluginet installerat. Så det är ett väldigt bra plugin. En annan grej vi kan tänka på är när folk skriver saker i kommentarsfältet. Vad är tillåtet att skriva i kommentarsfältet? Får man till exempel infoga bilder i kommentarsfält? Taggar? Får man införa taggar? Vilka taggar? Är det bara till exempel H1 och båltaggar vi tillåter eller tillåter vi alla möjliga taggar? Det där är definitivt värt att tänka på om du tillåter kommentarer på inlägg. Speciellt om du tillåter kommentarer från vem som helst, det vill säga att man inte måste vara en inloggad besökare för era kommentarer. Det finns ett par olika sätt att behandla kommentarer på också. Ett sätt är om du använder ren öppen kommentering, att alla kommentarer skickas till administratörens inbox och administratören kan då på ett väldigt lätt sätt moderera det hela. Vi kan titta på hur det fungerar. Jag går under min dashboard och här har vi till exempel kommentarer. Om vi tittar på posts och nej, förlåt. Titta på min dashboard och så ser vi här brukar det finnas hur många kommentarer som är pending. Och de pending-kommentarerna, de kommer att komma upp här och du kan enkelt välja om du vill slänga kommentaren eller godkänna den. Och sådär. Så att enkelt kunna moderera kommentarer, det är rätt så viktigt och det sköter WordPress på ett ganska snyggt sätt om du väljer att moderera dina kommentarer, vilket du troligen vill göra om du har publikt öppen kommentering. Så det finns en del saker att tänka på vad det gäller kommentering faktiskt. Och det var väl ungefär det jag hade att säga om kommentering. Så om ni tillåter kommentarer, tänk på att grafiskt fixa till det så att det blir tydligt och läsbart och att det tydligt framgår vem som har gjort kommentaren. Och kanske framför allt att det tydligt framgår var kommenteringsdelen av sidan börjar och var din del slutar så att säga. Så lycka till med kommenteringskoden också.